Det är något märkligt med träden. De bär spår av en tragisk händelse. När jag vänder mig om så får jag se grenar och plåtdetaljer och löv bara flyger omkring här uppe som en vägg. Man känner den där skräcken. Det tog militären flera veckor att städa området. Varenda del skulle plockas upp. Nu, över 50 år senare, ska vi hitta det de lämnade kvar. Under ytan finns en av alla Sveriges hemligheter. Den ligger rakt nedanför mig. På väg för att göra en rätt så avancerad och svårplanerad inspelning. Och jag har faktiskt ingen aning om det här kommer gå bra eller dåligt. För visst är det så också att ni har talat om så här rykten om att saker och ting ska ligga gömda på sjöbottnar och i olika vattendrag runt om i landet. Oftast är det här bara rykten. Men för den gången står det så tror jag att det ligger lite sanning i den här historien. Jag heter Lasse Kylensjö och jag började militära som 17-åring 1950. Sen efter ett antal år så fick man möjlighet att gå utbildning till flottillpolis, som vi såg polisskola, brandchefskurs och flygräddningskurs. Jo, flygplanet kom från F3 i Malmen och vi hade en lågflygningsövning, som jag kommer ihåg, och kom ner i sån tuffare ett träd i kyrkparken här. Vi är på väg för att hitta ett störtat och försvunnet flygplan. Och det är inte vilket svenskt flygplan som helst, utan det som en gång i tiden var världens mest avancerade och respektingivande stridsflygplan. J-29, även kallad flygande tunnan, kom till F-13 1951. Vi var den första flottil i landet som fick det flygplanet. Och det var ett jaktplan ensitsigt. Och det var ett av världens främsta flygplan, ansågs det på den tiden. J-29, eller flygande tunnan, kallad i folkmun. Det fanns tre tillverkare av samma plan i hela världen på 50-talet. USA, Sovjetunionen och lilla Sverige. Toppmodernt och snabbare än någonsin, bland annat tack vare de pilformade vingarna. Över 600 plan i olika versioner tillverkades och den var i tjänst fram till 70-talet. Det hände ju då och då haverier, mer än nu. Och framförallt så var det ju mindre grejer som vi fick varning att det var något fel på flygplanet. Då fick vi inte ha högsta beredskap. Men som regel hände inget just då, va, när det var förberett. De händelser som inträffade, det kom ju oförberett. Det blev en våldsam smäll då, det blev explosion, det var ju bränsle i tankarna. Och kanske även vapen, raketer och annat. Det var ju viss spänning, det är klart. Det är svårt att föreställa sig hur det var att vara svensk stridspilot på 50-talet. Om det moderna JAS-projektet har haft en handfull allvarliga haverier på en så här 20 år, så var det samma olycksfrekvens som tunnan kunde ha på en
månad. Och det var många piloter som omkom i övningarna i kalla krigets skugga. Och det var precis det som hände i Söderköping i Östergötland. Det var så här att min pappa hade trädgårdsmästeri här. Och hösten 54 så var jag med pappas anställda som stod och planterade blomsterlök utanför här. Och det var en måndag, klockan var 9:30 och rätt sån här så hör vi en väldig smäll bakom ryggen på oss. Vi vänder oss om och upp mot parken här uppe så får vi se då hur löv och grenar och plåtdetaljer bara far i luften. Det ser lite konstigt ut faktiskt. Det är 1954 och det är två stycken flygande tunnor som övar någon form av lågflygning här nere på slätten. Och den ena av piloterna missbedömer antagligen höjden på den här lilla kullen som vi står här nu på. Och när han ska dra upp planet så touchar han de här trätopparna här och sliter upp buken på hela flygplanet då. Flygplanet fortsätter sedan lite längre bort och så hamnar i dammen som ligger kanske en kilometer i den riktningen. Och man kan faktiskt fortfarande idag än se att det är antagligen det trädet där. För de ser lite halvt avbrutna ut där uppe, som att de aldrig riktigt läkte ihop efter den här kraschen. Barna för mig i skolan kom ju upp här va. Prästen kom ut, alla kom ju ut va. De hade aktion på kreaturen i Fullersta den dagen. Jag tror inte de sålde en ko. Det uppstår alltid rykten. Det var någon som sa att det var, såg blodet i luften, men det var hydraulolja som var ute i färgen. Och dessutom är 70 liter. De trodde det var blod som sprutade ut va? Ur planet, men det var alltså hydraulolja som sprutade ut ur planet. Kraschen är våldsam. Vrakdelar sprids över ett stort område. Piloten överlever nedslaget men avlider strax efter det man fått honom i land. Planet ligger kvar i dammen här nere för att någon gång på 60-talet så renoverade de kraftverket och då sänkte de vattennivån där nere. Och då lär stjärtfenan han sticka upp i vattnet. Men tyvärr är det så här att det är väldigt grumligt vatten där nere. Så att det kan vara svårt att hitta det idag. Och det är alltså i det här vattendraget någonstans här som flygplanet ska ligga. Exakt var vet vi inte och inte heller på vilket djup. Hur skulle du bedöma sannolikheten att hitta det här? Ja, kommer vi direkt på det så är vi får nog känna oss fram, ja. Jag tror. Det, vattnet är ju väldigt grumligt ser det ut som. Ja. Så vi kommer att ha jättedålig sikt, men vi får chansen. Hur fan kunde du hitta den där lilla biten? Vad sa du? Hur kunde du hitta den där lilla biten? Jag såg det faktiskt. Det är en sån här bitsikt. 10-15 centimeter. Ja, alltså det. Om man ligger still. Men då finns det säkert där någonstans. Ja, det gör det. Det ligger rakt nedanför mig och det är fullt med dy över hela
Hela skrovet ligger under dig i stort sett. Men hur hittade du det då? Jag simmar rakt in i allting ihop. Fick du någon liksom uppfattning om det? Nej. Du ser inte mer än så här framför ögonen. Ingenting mer. Ja. Fan, levat där nere i 55 år. Va? Visst är det häftigt. Oj, titta där. Nej. Det måste ju vara en sån instrument för brädan, va? Jag tycker det ser ut som det. Ja. Det kändes som jag var nere i cockpit. Ja. Asså. Det var som en grop liksom. Ja, ja. Lite kant runt omkring då. Ja. Vad har du där för något? Jag har hittat en gummiduk som är daterad 10 september 1953. Nej, jag får se. Det borde kunna höra till flygplanet. Ja, ja, det är klart. 10-9-1953. Ja, det är klart att den här är dit. Saab. En bit försvunnen svensk historia upp till ytan så här efter 50 år. Ska vi lägga tillbaka den här så någon annan får hitta den om 50 år till. Varsågod. Thank you.